välkomna till Mytfakta-programmet där vi tittar på vanliga myter om Gamla Uppsala. Idag ska vi prata om det här Vikingamuseet. Eller? Det är många besökare som kommer till oss och frågar om, är det här Vikingamuseet? Jag tänkte vi skulle titta på det idag. Vi ska titta på en del vanliga sevärdheter här i Gamla Uppsala och se om de verkligen är från vikingatiden. Häng med! Det första jag brukar tänka på när jag tänker på Gamla Uppsala, det är i alla fall våra fina kungshögar här. Och är de från vikingatiden? Nej, de är byggda på slutet av 500-talet, början på 600-talet. Och vi brukar kalla det för vendeltiden, och det är perioden innan vikingatiden. Men om ni ser lite längre bort så ser ni att det finns ganska många fler små högar. Och de är byggda på vikingatiden, för man fortsatte bygga. Det är ju sant att kristendomen kommer till Skandinavien under vikingatiden. Men den här kyrkan byggs inte då. Den byggs som en katedral på 1100-talet. Den är alltså medeltida. Men vad är det här för någonting då? Är det här något som lever kvar från vikingarnas tid? Många som kommer in till museet frågar om det här kan vara ett tempel eller någon spännande lämning från vikingatiden. Men nej, det här är kyrkans fina klockstapel. Och det vi vet är att storklockan i stapeln, den göts 1513. Så kanske byggdes tornet redan då. Vi vet att det finns på 1600-talet, men då var stapeln helt öppen. Och som den ser ut nu fixades under en renovering 1823. Och då kläddes tornet och målades faluröd, som den är idag. I slutet av 1800-talet så dyker den här byggnaden upp. Restaurangen Odinsborg. Och den går helt i temat med 1800-talets idé om vikingen. Om mjödfester och så vidare. Och det har de hållit på med sedan dess. Vi har ju våra fina gravhögar här i Gamla Uppsala, men vi har också obrända båtgravar. Totalt 6 stycken har hittats och de är daterade till vikingatiden. Museets inriktning är att berätta om den här platsens spännande historia. Och då ingår vendel, vikingatid, medeltid och så vidare. Själva vikingatiden, den brukar man säga, börjar 793 när klostret Lindesfarne blir attackerat i England. Och så fortsätter den ungefär 250 år fram till slaget vid Hastings, brukar man säga, 1066. Beror på vem man frågar. Sen är det viktigt att skilja på vikingatiden och det vi kallar viking. Viking är någonting man gjorde, man reste iväg. De som bodde kvar här i Skandinavien hela sina liv och inte reste iväg på äventyr, de kallades inte för vikingar, det var inget folkslag. Så är vi Vikingamuseet? Både ja och nej. Vikingatiden är såklart viktig, men det är inte hela vår historia. Tack för att du tittat på det här avsnittet.